på er. Jag hoppas att ni mår bra och att ni inte har tröttnat på mina unboxing-videos. För nu blir det 4 i rad tror jag, om jag inte missminner mig nu. Vi har en växt här i. Den här växten är köpt från min Matilda, alltså typ världens gulligaste, finaste Matilda. Alltså det här är ju en växt som jag har velat ha väldigt, väldigt länge. Men den har varit svindyr och, alltså, ni ser ju hur fint jag bor liksom. Det är inte så, man, ja det låter ju dumt om jag säger så här, det är inte så att vi badar i pengar med tanke på allt vi har köpt. Men det är just därför vi inte badar i pengar. Men jag fick ett så jäkla bra pris och grejen var så här. Hon lade bara upp den i sin story och jag skrev bara, åh jag vill verkligen ha en sån här. Och hon bara, men köp den då. Jag bara, är det salu? Så här, jag visste inte att hon ville sälja den eller något. Jag vet inte om hon ens hade tänkt sälja den, men här är den. Så vi ska ta och öppna. Och om ni kollade, och om ni såg min unboxing-video innan denna, så kan jag säga att det går lite samma tema. Om ni vill ha en liten hint om vad som kan finnas i. Det ligger någonting extra här i. Shut the fuck. Nej. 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 Oh my god. Jag ska försöka och inte börja nu. Oh my god. Ja, oh, jag vet att det är så irriterande för mig, alltså jag har ju sminkat mig, jag kan inte börja gråta. Oh my god. Vi börjar med den som jag har betalt för. Alltså jag borde ju, alltså grejen är så här, varenda gång jag har handlat om Matilda så har jag fått en bonus. Men det är inte så att man tar det för givet. Och jag frågade om hon hade en annan växt som jag också har velat ha väldigt länge. Och hon bara, nej tyvärr alla är sålda. Jag bara, ja, men liksom det är vad det är. Den är här i, står det. Oh my god. Men som sagt, vi ska börja med den jag har betalt för. Åh, oh, den här tejpen bara, vet ni. Jag ska se om jag inte kan. Jag vill ju verkligen inte ha sönder någonting nu. Okej, okay, vi har den första. Pappret är väldigt blött, men jag tror inte det är att det är någon fara. Så det var inte så här jag trodde den här boxningvideon skulle gå. Jag försöker vara så försiktig som möjligt här nu. Jag hoppas verkligen, alltså frakten och det har gått fort. Men man är alltid lite nojig liksom hur växterna ska hantera det. Speciellt när det är blött. Men jag tror det har gått bra. Och jag vill inte bryta av det här bladen. Alltså det här är en Alocasia Friedeck som den heter liksom. Den helgröna heter ju egentligen något annat, men det här är alltså den som är variegated. Alltså jag är lite i chock, för jag har ju velat ha den så länge och nu har jag en och den är så himla fin. Den är ju väldigt bra inpackad här, men jag tänker att vi kollar väl rotsystemet också och ser hur det ser ut. Jag har för mig att den har varit i ponn
Så jag frågar hur den kommer reagera om jag sätter den i min mix, som är lite egentligen allt möjligt, men mest är det kokosfiber, läckakuler, och så har jag även sån här barkaktigt som jag använder för att få så mycket luft som möjligt. Men hon sa att det borde inte vara något problem alls. Och jag har ju min Alocasia Dragon Scale Vergata i nästan bara barkmix. Den har nästan ingen kokos alls och den mår toppen. Så jag upplever verkligen att Alocasias vill ha extrem dränering. Då mår de som bäst. Det skiftar ju också med hur man bor och sådär naturligtvis. Men jag kommer nog köra likadant för de nya allocationerna som jag har köpt. Men jag tänker att jag kommer typ göra en planteringsvideo eller något sånt där. Så att vi kan se på den. Det är väldigt mycket den här veckan så jag kommer inte hinna plantera om dem nu. Annars brukar jag vara en sån person som alltid planterar om direkt när jag får hem växter. Men nu kommer de faktiskt få stå lite och det är egentligen positivt. Vi ska se bara hur det ser ut med rötterna. Oj. Nej, lägg av. Oh my god. Alltså jag är så glad. Jag är inte lika glad över den här om det är perlite eller vad det är för skit. Det kanske var perlite hon hade haft den i och inte pon. Okej, en rot åkte av. Men de andra ser ju helt otroliga ut. Vi har lite rotröta på lite, men det är inte mycket alltså, det är väldigt, väldigt lite. Så, de andra ser jättefina ut. Men eftersom att det är lite, alltså nu snackar vi bara två små rötter, det är absolut ingen fara så kommer den här behöva ha en genomskinlig kruka så att jag kan ha koll på den, för jag vågar inte ta några risker med den här. Det här är ju en rätt dyr växt om vi säger så. Nu var den inte dyr när jag köpte den av Matilda. Men jag vill inte ta några risker. Alltså jag har min Thai Constellation i genomskinlig kruka också. Så det är sen när jag väl känner växten som jag brukar sätta dem i lerkruka. Men annars ser rötterna helt otroliga ut. Alltså jag kan inte fatta att den är min. Det känns helt sjukt alltså. Ja, jag är lite chock faktiskt. Alltså jag visste att jag skulle få den här, men den var så jäkla fin. Vi lägger den lite åt sidan. Så ska vi ta och unboxa den andra som, jag vet inte vad jag ska säga. Matilda. Alltså tänk på att jag faktiskt är gammal, jag kan få en heart attack liksom av allt det här. Jag fattar inte. I don't get it. Det står ju som sagt vad det är för något i här. Men jag tänker att det blir mer spännande för er om ni ser mig öppna istället. Än att jag spoilar redan nu. Jag kan inte fatta. Jag vet inte vad jag ska säga. Vilken jäkla sneaky hon är alltså. Så jäkla sneaky och säger hon inte har den. Och jag hade ju naturligtvis tänkt betala för den. Beroende på pris. Men jag vet inte vad jag ska säga. Det är. Ja. Så ska bli spännande att se hur den ser ut. Aha. Det är att den är nedkuttad. Men jag antar att den kommer få nya blad. Det här är en anfarium, vad står det? Luxurians. Var det inte det jag skrev? Jo, jag tror det var det jag skrev. Jag bara, har den sån här, när jag skrev nog luxury, jag bara, har den anfarium luxury? Hon bara, det heter så här. Men det här är då alltså en knöl. Så att jag måste skriva till henne och fråga hur fasigen jag gör för att lyckas med den här. Men den känns väldigt, väldigt bra. Det är liksom lite grejer som man kan ta bort. Jag har dock ingen aning om vart själva bladet kommer komma på den här. Men vi ska ta och kolla på rötterna också. För de ser väldigt bra ut. Se om jag ens kan komma åt och
Klippa upp här bara, utan att klippa liksom i själva rötterna. Nu ska vi se. För jag menar, har man ett bra rotsystem, då är det inte, usch, nej men sluta. Jäkla, ser ni? Alltså det här var ju riktigt bra rotsystem. Jag undrar dock liksom, vart kommer bladet att komma på den här? Vi får fråga Matilda. Jag vet inte om det är på den sidan där. Jag tänker att jag ska komma lite närmare er så får ni lite närbild på det som jag har både fått och köpt. Så här har vi den första. Det här är alltså min Frydeck som jag har köpt. Alltså kolla in den här variegation. Den är så fin. Den ser ju lite wonky ut nu, men jag tror Tina känner... alltså Tina kallar ju en av mina mossiga variegata för wonky, så jag känner det kanske är lite temat här hemma hos mig att kolla in rotsystemet. Alltså det är så fint rotsystem, så jag hoppas verkligen att den kommer trivas här hemma hos mig. Det jag alltid gör när jag får hem nya växter, jag sätter inga växter i karantän, utan jag brukar skölja av bladen, spola av bladen och sen sätter jag dem under luftfuktan så att de liksom får stå där under och får liksom hög luftfuktighet och så. Vi har extremt bra ljus i den här lägenheten, så jag tror inte det kommer vara något problem. Och sen då så har vi den här. Och det är lite här jag är lite osäker på, vart kommer bladet komma? Kommer bladet komma härifrån på den lilla stumpen, eller ja, vart kommer bladen? Jag måste fråga Matilda, men kolla rötterna på den. Jag älskar verkligen att Anthurium alltid har så bra och tydliga rötter. Det är väldigt lätt att se om de har rotröta till exempel eller liknande. Men ja, shit, jag är jätteglad. Jag är väldigt chockad. Men jag är jätteglad verkligen. Så jag tänker att jag lägger in detta i videon också. Jag ska nämligen plantera min superfina Frydeck. Men jag tänkte att jag ville bara visa vad jag kör lite för jordmix. Det kommer komma en video som går in mer på detta. Men jag ville ändå visa i den här videon också vad jag använder. Just för att jag anser, eller själv upplever, att alocasias behöver extremt bra dränering. Så här har jag en färdig jordmix. Det är läckarkulor, det är kokosfiber och så är det forest pine. Men jag vill ha mer forest pine för att jag vill som sagt ha det väldigt luftigt. Så jag tror till och med att jag kommer använda en genomskinlig kruka. Och det här är ju egentligen orkidékruka för er som inte vet. Så jag kommer börja med att hälla i. Detta i botten. Ungefär så här mycket. Och det kommer ju försäkra att vattnet verkligen rinner ut ordentligt. Sen så tar jag med den här. Så. Och sen tar jag den här färdiga mixen. Och häller i. Jag vill ju inte enbart ha luft, utan jag vill ju även få med kokosfibern också. För det man kan göra, tycker man att det är för mycket läcka, så kan man ju plocka ut lite, det behöver ju inte vara överdrivet. Sen brukar jag kolla så här. Ja men typ, så här vill jag plantera den. Och då sätter jag den här i för att försöka minska så att det inte blir supersörligt. Och så skopar jag upp och häller i.
Det som man kan göra sen är att krama lite på krukan försiktigt och skaka så att det liksom inte är för mycket luftbubblor eller liknande. Och nu så hade ju den här problem med rotröta, inte mycket alls, men liksom jag känner så här, jag ska ju inte ta vattna den nu. Så det jag kommer göra är att ta min älskade Clonex Mist. Den här produkten samt mina andra favoriter finns alltid länkade i beskrivningen under de här videorna så att ni lätt kan hitta dem. Jag älskar den här och den här hjälper ju då till att få superbra och starka rötter. Och den funkar verkligen. Så det jag kommer göra nu istället för att vattna, det är att jag sprutar Clonex runt om så här så att det går ner i krukan. Sådär. Och så får det liksom hjälpa till att få rotsystemet starkt igen så att den mår bra. Och sen så får jag helt enkelt nu hålla koll. Egentligen ska du ju alltid vattna efter att du omplanterar. Men jag tänker låta den vara i 2-3 dagar innan jag vattnar. Just för att jag vill inte att rötterna ska få liksom mer rotröta eller sådär. Utan nu får de liksom torka lite innan det är dags för nästa omgång. Så ja, jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att ge den en tumme upp och ni får ha det jättebra så hörs vi i nästa. Hejdå!